så klockan 9:45. Du har sovit jättebra i natt. Ja, jag har sovit jättebra i natt. Ja. Jag har sovit bra. Du har sovit jättebra. Det är bara hur vi ska finna alla instrument och sånt. Och sånt där. In Stockholm. Do you like doing so far shows? Yeah, I like it so far. Sitter du och väntar lite? Nu ska vi gå upp så får de andra på gråna instrumenten. Nu ska vi gå upp. Kan vi börja ringa upp kanske så kan jag stå här en stund. Ja. Ah?